Ja, i studion nu Hillevi Engström, moderat arbetsmarknadsminister, och Ylva Johansson, Socialdemokraternas arbetsmarknadspolitiska talesperson. Välkomna hit båda två. Allra först vill jag fråga dig, Hillevi Engström, är det rätt att företag tjänar miljoner på de långtidsarbetslösa? Min största utmaning är att långtidsarbetslösa ska kunna få ett arbete och att arbetsgivare vill anställa långtidsarbetslösa. Och då tycker vi att det är väldigt bra att man får en aktivitet, att man är hos en anordnare som gör att man kommer närmare arbetsmarknaden, får arbetskamrater och får en meningsfull sysselsättning. Om de företagen då tjänar miljoner, hur ser du på det? Det har ju inte varit syftet, utan syftet har varit att man ska få en meningsfull aktivitet. Och hälften av deltagarna, de är hos ideella föreningar, fotbollsklubbar, kyrkor och andra ställen. Och syftet är ju helt enkelt att man ska få nätverk, kontakt. När andra vägar har varit uttömda, när man har fått arbetsmarknadsutbildning, praktik, så tycker vi det är bättre att man får en aktivitet istället för att man blir passiv och är hemma. Vad säger du om att företag tjänar miljoner på de långtidsarbetslösa? Jag tycker det är stötande, och det här är ju en bild av en arbetsmarknadspolitik som har havererat. Människor lämnas ju, i allt fler människor idag, i fas 3 istället för att få ett arbete eller aktiva insatser för att komma till riktigt jobb. Trots att vi har många företag som ropar efter arbetskraft idag. Men tycker du att det borde vara omöjligt att göra vinster, miljonvinster, på det här sättet som de här företagen gör? Nej, det borde vara omöjligt att lämna människor i passivitet i den återvändsgräns som fas 3 är. Man ska komma ihåg att innan man hamnar där så har man valsat runt i Arbetsförmedlingens system under flera år utan att man har fått aktiva insatser. Det är det som har visats i olika undersökningar, och det är det som är den stora skandalen, att människor som vill arbeta inte får det stödet av Arbetsförmedlingen, och att Arbetsförmedlingen skickar tillbaks pengar till regeringen istället för att satsa på utbildning och andra insatser som kan ge människor ett riktigt jobb. Ja, den stora utmaningen är att Anita, som vi såg här på inslaget, får ett riktigt arbete. Hon har fått många insatser som inte har hjälpt. Och när Ylva Johansson satt i regeringen för 5-6 år sedan, då förtidspensionerade man ju sådana som Anita. Inte bara en om dagen, utan nästan 140 personer varje dag fick bli förtidspensionärer. Nu är regeringens uppfattning att det är bättre med en aktivitet som gör att man närmar sig arbetsmarknaden. Men jag tycker också att fler... känner ju många inom fas 3 att de har hamnat vid någon sorts slutstation, en avskälpningsplats. Vad säger du till dem? Det är klart, det är väldigt tråkigt när det inte finns tillräckligt många arbetsgivare som vill anställa långtidsarbetslösa. Vi kan ändå se att 500 personer varje månad lämnar fas 3 för att gå till ett arbete, och det är alldeles för lite. Så vi ser över det här nu, att det ska bli mer aktivitet och att Anita och andra kan få en arbetsmarknadsutbildning om man tror att den leder till arbete. Men de har också varit arbetslösa väldigt många år, och en del arbetsgivare är rädda för att anställa långtidsarbetslösa, och där måste vi göra mer. Inte fas 3 bättre än att bli förtidspensionerad? Nu är det inte så valet ser ut, utan det är ju så här att den här regeringen gick till val och vann på jobben och utanförskapet. Och resultatet av 6 år med den här regeringens politik är att arbetslösheten är högre. Att de personer som har varit långtidsarbetslösa mer än 2 år har ökat med 150%. Att fas 3 idag är Sveriges största arbetsgivare. Det är klart att alternativet inte är att människor ska bli förtidspensionerade. Alternativet är att människor ska få aktiva insatser från första dagen på Arbetsförmedlingen för att få hjälp att komma till ett riktigt jobb. Och det är den stora skiljelinjen, är att vi vill satsa stort på utbildning, att investera i människor, att göra dem starkare, att man ska kunna ta de lediga jobben. Medan den här regeringen har satt folk på väntelista där man långsamt rutschar längre och längre bort från arbetsmarknaden. Det stämmer ju inte, va? För sen regeringsskiftet 2006 så är det mer än 200 000 fler personer som är sysselsatta, och utanförskapet har minskat. Samtidigt har det varit en väldigt kraftfull kris, och det gör att långtidsarbetslösheten är bekymmersam, och många har varit arbetslösa i genomsnitt i 8 år. Och då måste vi rusta människor och ge dem redskap att ta steg tillbaka. Då är aktivitet väldigt mycket bättre än passivitet. Men jag är såklart inte nöjd för en Anita och andra som vill jobba också har chans att göra det. Och till exempel då med hjälp av ett anställningsstöd, så en arbetsgivare kanske behöver betala 3-4 000 kronor per månad för att anställa Anita eller någon annan långtidsarbetslös person som både kan och vill arbeta. Ja, att det är fler människor som arbetar beror ju på att Sverige har en större befolkning. Vi har aldrig varit så många människor i Sverige, och det är ju positivt. Men andelen som arbetar är ju lägre. Och det är ju inte sant att man blir rustad för att ta jobb i fas 3. Fas 3 är ju en återvändsgräns.
nyanlända människor lämnas i passivitet i en så kallad sysselsättning istället för att få aktiva insatser där utbildning är den enskilt viktigaste men också aktiv arbetsmarknadspolitik. Och innan man hamnar där så har man åkt runt i det här systemet inne hos Arbetsförmedlingen med mycket, mycket låg aktivitet under flera års tid. Men utbildning är en viktig del, men utbildning är inte lösningen på allt. Många långtidsarbetslösa har fått mängder av insatser, men ändå har arbetsgivare inte valt att anställa. Då har vi gjort flera olika saker, bland annat att det blivit betydligt billigare att anställa en långtidsarbetslös person. Och nu måste också fler arbetsgivare öppna dörren. Och därför tror jag att om Anita och andra är på en arbetsplats så ökar det förutsättningarna för att kunna ta ett jobb. Och det är väl det som är den stora utmaningen. Men det har varit bristande kvalitet som är åtgärdat. Och vi ser också över att anordnare ska vara seriösa. Och där finns det många ideella föreningar. Lagstiftning mot fas 3 ni pratat om. Är det fas 3 är ju inte en lagstiftad åtgärd, utan det är ju regeringen som styr över arbetsmarknadspolitiken. Och det tror jag är viktigt. Och det är regeringen som är ansvarig för hur det ser ut med fas 3. Men man ska ju komma ihåg att det man gör nu är ju inte att rusta människor, utan man lämnar dem i fas 3. Och det vi hör här är att man är nöjd med det här och hoppas att arbetsgivarna ska ändra attityd för att anställa människor. Där måste vi sätta punkt för ikväll. Tack så mycket båda två för att ni kom hit.